Jag bara fick höra min storbror att de skulle ha en sommarlovskapp. Då så var jag sugen att gå på den. Vad var det som lockade dig? Ja, jag vet inte. Det lät bara så kul. Tekniken drillas, skotten nöts. Gränserna för vad man kan göra med en boll är nästan utraderade redan i tidig ålder. Innebandyn är i fokus på sommarkampen förstås, men det finns också annat på programmet. Fyra pass om dagen fördelas över sex stationer. Alltså jag tycker nästan alla är lika roliga. Vi gör ju olika saker med olika personer, men jag tycker alla är lika roliga. Jag måste träna mina skott lite mer. Jag har också ganska mycket passningar också. När de visar oss så visar det sig att de gör väldigt hårda skott jämfört med oss. Det är så? Ja, riktigt så. Man blir lite avundsjuk nästan. Ja, det kan man säga. 145 barn får hjälp av FCHs tränare och den före detta förbundskaptenen Kent Göransson. Och ett antal av de stora namnen bland spelarna som Daniel Jonsson och nyförvärven Milan Garcar, David Ryttisch och Kevin Björkström. Vem är den stora favoriten bland spelarna? Det är alltid lika trevligt att vara här. Barnen är glada och innebandy är sugna på, ja, de är sugna på att lira. Det märks. Alla gillar ju leken. Så att vi blandar in snabbheten i leken. Så alla tycker det är jätteroligt. Vi kör inte så mycket löpning. Det blir lite tempokull. Jorden runt. Heter i Stockholm i alla fall. Det är som evighetsstafett tror jag heter det här nu. Så att de tycker det är jättekul. De frågar hela tiden när de får komma ut till mig igen, så att någonting gör jag rätt i alla fall. Han är så rolig. Sen så brukar vi, han har ju kepsen bak och då brukar vi bara slå upp den så att inte ta den. Vad säger han då? Slänger er i vattnet. Ja, sen så bär han uppåt. Det gör han så. Och sen så tar han ner oss igen.